Ja, då lämnar vi Arvidsjaur och åker mot Abisko. Men först kommer vi fram till Porjus. Renar där. Så står mitt ute på vägen. De här bromsar. Ja. Vad är det för det? Ja. Ja, här snackar vi renar. Åh, de är så Ja. Ja, vi tar beställning på renkött nu om någon av tittarna är intresserad av att köpa. får vi köra lite sakta fram. Den där som står mitt i, han fryser fast. Har du sett hur mycket renar någon gång, Kalle? Har du sett hur mycket renar? Undrar om de är dum eller smart och bara retes. Ja, gubben. Ja du, oj jävlar, kolla vilket rosa horn i pannan. Ser ut som en pung. Inte så vacker. Ja, nu måste vi fara vidare. Nu får ni flytta på er. Ja, nu behöver vi inte se något mer. Nu behöver vi inte titta på några mer renar i alla fall. Hör du mig, älskling? Det haglar och regnar. Och virus, va? Solcellen tänker jag. Ja, solcellen lär klara sig. Hoppas jag. Men virustorkan lossnar så vi är lite strandsatt nu. Typiskt. Gammalt plast från 1900. Alltså bilen går väl sönder. Nu pratar vi vanligt samtalston. Nu blistrar och skarpt. Vad du slutar kanske. Ja, nu har det slutat regna lite grann i alla fall. Och nu har vi kommit fram till Porjus. Nu ska vi besöka Harsprångsfallet. Det regnar lite nu, det var jävligt synd. Annars skulle jag kört drönan här för alltså det är en ravin som går hur långt som helst. Och bara sten och klipper. Jättehäftigt. Så var det lite halt att gå för jag har bara foppatofflor på mig.
jäkla ljud här. Men riktigt häftigt. Det är så dovande ljud som man blir nästan lite rädd. Nej, ingen stämmer väl mig, men en annan skulle säkert bli rädd. Mullrar på Oskar nu. Jättehandavtryck. Porjus kraftverk. Så resten av handen. Riktigt häftigt. Lite skillnad på handstorlek. It's a big mistake for a good damn boy like me. You know, hey, I'm out of this. You took my loneliness away. I'm not a game. You know, hey, you took my loneliness away. I'm not a game. Your way, your way, your way, your way. Flowers trapped in the world losing gravity. It's a big mistake for a good damn boy like me. You read my scars and you found all my history. I'm afraid you got control and you cut my wings. You know, hey, I'm out of this. You took my loneliness away. I'm not a game. In your way, in your way. You know, hey, I'm out of there. You took my loneliness away. I'm not a game. Your way, in your way, in your way, in your way, Åker man vidare förbi statyn eller stenen eller vad man ska säga, så genom Porjus kraftverk och så fortsätter man på en liten smal väg bara, så kommer man ner till den här fantastiska platsen, en båthamn. Där stod det och vi över natten med husbilen, gick jättebra.
Blixtra ju nyss, kan du blixtra nu och då? Sådär ja. Nu har vi ställt oss på en ställplats i Gällivare. Ja, på den här ställplatsen fanns det även el. Jättebra plats. New York-syndromen, sätta dit hänglås. Det var lite annorlunda. Här är några turturduvor som firar 1 år. De ska hänga ihop bra länge till, hoppas jag. Här har vi Grand Hotel i Gällivare. Ganska häftig byggnad i alla fall. Kunskapshuset har vi här. Det ser ut att bli regn igen. Då kommer det här bli en vattenkran. Häftiga bänkar gjorda av EU-pallar. Här har vi mitt stjärntecken då, kräftan. Det här var en hurtig tjej från Tyskland. Hon började cykla i Göteborg och ska cykla till Lofoten.
Det här är en badplats nära vår ställplats. Här kan man vara i flera timmar. Spela på disco, tjoa och rimma. Vill man så kan man ju även gå och simma. Eller ta sig en sup och då hamna i dimman. Det är jättegiftiga. Det var en som dog av sin spindlet häromdagen. Ja, hit åker ungdomarna för att ladda sina mobiler och se på solnedgången. Mm. Här har vi laddstolpen. Ja, precis. Det är kontakt rätt in i